Jag vaknar skönt upp på morgonen till något trevligt radioprogram. Och en ny, underbar, solig sommardag har jag framför mig. Rofullt tänker jag i min goa säng. Jag ska dra en runda med min härliga fina motorcykel efter den goda frukosten. Och under eftermiddagen lastar jag min speedwaycykel på min bil och åker in till Motorstadion i Malmö. Vilken tur att jag inte är gift, för då hade säkert hustrun utan som helst tvivel talat om eller utbrustet bredvid mig i sängen. Vi ska köra ut till blomsterhandeln och köpa blommor idag. Eller så hade något annat dumt ointressant förslag kommit ur hennes unkna flabb. Nej, mina vänner. Inga sådana ointressanta förslag ska förstöra min harmoniska dag för en genuin ungkarl med värdighet i sitt liv. Vilken tur att jag har valt rätt sida om lagen och får leva i min frihet med mina trevliga leksaker. Motorcykeln, speedwaycykeln, bilen, skjutvapnen och mitt självständiga, harmoniska ungkarlsliv. Betänk att när jag går ut och stänger dörren bakom mig har jag ingen hustru som ifrågasätter. Vart fan ska du gå? Utbrister älskade hustrun. Endast min innekatt Katti, hon tittar lite avundsjukt när jag går ut och stänger ytterdörren bakom mig. Men hon förstår mig mycket väl. Då undrar man vem som bestämmer i den demokratiska ordningen som gift. Och detta är inte på något sätt fel att vara gift. Men det ska vara med den rätta, sensuella, fagra kvinnan förstås. Det var någon förvärvsarbetande sate på sitt jobb som uttryckte: jag har 2 chefer som skriker, pekar och styr över mig. Det är en chef på mitt jobb samt en kärring i hemmet. Jag har sett fall där mannen i ett bedrövligt ansiktsuttryck får släpa runt på överfulla bärkassar från butik till annan och kärringen var ivrigt iväg samt mannen får betala hela kalaset inklusive fikat. Då tror mannen att han kanske får ett intimt umgänge när det är läggdags. Men kärringen har i regel då huvudvärk.